så jobbigt. Jag har inte hittat ett enda bit på hela dagen. Vänta. Nu har jag någonting. Det bitet. Jag gömmer mig och sen tar jag honom. Vilken vacker dag. Jag tror jag ska stanna här ett tag. Japp, det blir en perfekt plats att vila. Nej, vad som händer? Hallå, vem är du? Jag är det onda monstret. Nej, ett monster. Vem där, bakom busken? Jag är en jägare och jag är här för att stoppa dig. Nej du, ingen kan stoppa det onda monstret. Nu ska du få din lilla. Jag är stor, för jag är ett monster. Och monster är stora. Nej, joho. Nu har vi dig nästan. Nej. Och nu ska du få. Där. Nej, sluta jaga mig. Jag är liten. Små ska man inte jaga, förstår ni det? Nej, du. Det förstår vi inte, din lilla grej. Hör du, nu ska ni få. Ni båda två. Hör ni vad jag säger? Aj, hör ni. Sluta nu. Ja, nu tar vi honom. Kom igen. Aj. Stopp där. Du kommer aldrig undan. Hör du det? Aldrig. Nu får du. Om jag bara fick tag på dig. Kom igen, nu tar vi honom. Nej, du. Nu ska du få. Nej, jag ska aldrig få. Det är ni som ska få. Så fort ni ska få. Så det är så, för ni ska få. Jaha, jag fattar inte riktigt. Om ni bara visste vilka släktingar jag har. Jag har mäktiga släktingar. Mäktiga. De har mördat tusentals personer. Aldrig. Nej. Bara jag kvar.